Vi sätter igång del nummer fyra i kursen genom att kika på pre Och En preprocessor är en mycket spännande sak som helt enkelt fungerar på det sättet att vi skriver någonting som nästan är CSS och kör det här genom en preprocessor som mer eller mindre kompilerar det här och sprutar i andra ändan ut en CSS-fil. Så vi kommer att kika på vad en preprocessor är för något. Lite för och nackdelar som en preprocessor kan ge oss helt enkelt. Om vi börjar med den lilla frågan varför vill vi ha en preprocessor för CSS? Det finns massvis med saker som vi skulle vilja kunna göra i CSS men vi kan helt enkelt inte göra det där. Det finns helt sonika inget stöd i CSS för att göra sådana saker. Eh, ofta så landar man i en situation där det, man känner att hmm, det här skulle jag vilja göra. Synd att inte det går i CSS så jag måste göra på det där jobbiga sättet istället. Vi behöver i slutändan ha en CSS-fil därför att webbläsarna förstår sig på liksom eh, CSS skrivet på ett visst sätt. Så av den anledningen så vet vi i alla fall vad slutprodukten ska vara. Men det css preprocessorerna gör är att göra resan från start till CSS på ett mycket, mycket smartare sätt. Visst är det som så att det tillkommer saker i CSS 3 hela tiden. Vi kan idag göra saker och ting som man kanske inte kunde för något år sedan i CSS 3. Men det som är hela poängen med CPP-processorer är att nyheterna först tas upp i dessa C-pre-processorer och sedan vad det lider möjligen så kommer de här sakerna att landa i CSS-standarden vad det lider. Om vi tittar på hur vanlig CSS ser ut och funkar idag så finns det en del grejer som vi möjligen skulle vilja ha sett på ett annat sätt. Variabler? Jo, det här har väl tillkommit på senare tid, men eh, det gör saker och ting bättre. Men kanske inte helt intuitivt hur man arbetar med variabler. Eh, variabler är annars en sån här klockren grej som eh, fanns inte om du hade vanlig CSS. Nu för tiden så kan man använda variabler i CSS vilket ger eh, ja, lite kött på benen för den som tycker att preprocessorer är trevliga. Man kan inte ha återkommande stilregler men det så menar jag att eh, låt oss säga att vi vill ha lite rundade hörn på saker och ting. Ibland så kanske vi vill lägga på rundade hörn på en knapp. Ibland kanske det är på en container. Ibland kanske det är på en bild. Vi kan inte på ett smidigt sätt göra det här. Vi kan inte ha en klass som helt enkelt bara rundar till saker och ting beroende på vad som ska rundas till. Vi kanske vill ha mindre rundade hörn på en container än på en knapp exempelvis. Vi kan inte heller göra mindre ändringar på en stilregel. Med det så menar jag att eh, låt oss säga att vi vill ha en ram som ska vara en pixel solid black och den ska vi använda på en del saker. Ibland vill vi kanske ha en 10 pixlars dotted green istället på, på en annan plats. Vi kan inte på ett enkelt sätt eh, göra någon form utav, för att prata programmeringsspråk, någon slags funktion där tjockleken exempelvis är en inparametrar. Om vi tänker oss CSS så det där är ju helt utanför comfortzonen vad det gäller CSS. Sådana saker skulle vi gärna kunna göra i CSS. Vi kan inte heller räkna ut saker och ting on the fly. Vi kan räkna ut saker och ting när vi tar fram sajten men vi har inte alls samma möjlighet att uh, on the fly, så att säga, räkna ut någonting. Vi kan inte på ett smidigt sätt ta en bild och göra opaciteten jättelite första halvan utav månaden och jättekraftig den andra halvan utav månaden. Ja, kämpar med varför vi skulle kunna göra det men en trevlig sak är att med preprocessorer så kan vi faktiskt göra sådär. Vi har ju lärt oss att vi vill gärna kunna dela upp CSSen i många olika fly filer så att vi Kanske har layoutdelar för sig, vi har navigationsmenyn för sig, vi har responsiva saker för sig, vi har typografin för sig, resetten för sig och precis sådär. Och det vi har kommit fram till hittills i kursen är att jättemånga stilmallar är ingen bra idé. Vi vill ha en stilmall. Pre-processorer gör att jag kan importera massvis med olika saker och det här sätts då samman till en stor css fil På det stora hela så kan jag då med hjälp av att importera små komponenter i min CSS få en slut-CSS som innehåller alla små komponenter som innehåller bara en stilmallsfil trots att jag bakom ytan, det vill säga när jag sitter med pre kanske har mina filer utspridda på åtta olika ställen. Det här och mycket, mycket annat kan jag helt enkelt få hjälp med vad det gäller preprocessorerna. Så vad är då en preprocessor i C? <laughs> en Preprocessor processor är helt enkelt ett verktyg som gör så att jag kan skriva CSS-kod med mycket, mycket extra funktionalitet än normal CSS kanske har. Den här extra alt-CSS-filen kommer sedan att kompileras, det vill säga transformeras eller översättas av preprocessorn till vanlig CSS. En preprocessor är i princip ett verktyg som man använder för att skriva CSS-kod på ett mer effektivt och på ett mer strukturerat sätt och man använder mer coola verktyg snabbare vägar att ta mig fram till målet helt enkelt. Det finns eh, några olika typer av eh, pre för CSS. De eh, absolut stora är de som vi kommer att kika på här idag. Eh, exempelvis så har vi SAS, vi har LESS och vi har Stylus. De här tre preprocessorerna är de stora på marknaden och eh, de två största skulle vara SAS och LESS. och Fokuset är framförallt på SAS och LESS, hur de där funkar. Man kan ju fundera på varför ska jag då använda en preprocessor till min CSS? och Jag hoppas att anledningarna har blivit ganska tydliga hittills. Med en preprocessor så kan du göra samma sak fast på ett mycket effektivare sätt. Du behöver inte skriva så mycket. Du skriver lite grann och så låter du preprocessorn SAS eller LSS eller vad du nu kör ta hand om översättningen av det du har skrivit till CSS kod. Webbläsare som bekant förstår sig ju inte på många saker här på jorden. De kan HTML, de kan CSS och de kan JavaScript. En webbläsare vet ju inte vad SAS är för någonting exempelvis så därför så översätter vi till exempel SAS till någonting som webbläsaren förstår sig på och CSS pratar webbläsaren flytande. Det finns massvis med fördelar med att använda preprocessorer processorer ihop med sin HTML-kod. Variabler om vi Säg som så att istället för att du upprepar samma värden på flera ställen så kan du helt enkelt använda variabler för att definiera vad det ska vara för exempelvis färg eller vad det ska vara för typsnitt. Och Det gör du på ett ställe och sen så använder du det namnet på variabeln på din andra ställe. Om du till exempel skapar en eh, variabel för en färg som heter eh, link-cover-color hover så kan du då säga att färgen ska vara link-cover-color hover på massa ställen i din CSS. Och eh, om du väljer att ändra färg på link-cover-colon hover så behöver du bara göra det på ett ställe. Det är bara där färgen definieras som du behöver ändra den. På alla ställen där variabeln används, ja där används ju variabeln med vilket värde den nu har helt enkelt. Nestling är nästa stora grej med c processorer Nestling låter dig att skriva vad ska man säga, koddelen för en specifik selektor inuti en annan. Det gör att koden som du skapar blir mycket, mycket mer läsbar. Vi kommer att kika på exempel på allt det här var dagen lider. Så om det är något du inte är med på, inga konstigheter. Det kommer att förklaras sedan. Det finns även någonting som heter Mixins. Mixins är Likt funktioner skulle man kunna säga. En mixin är en liten del av koden som du så att säga bryter ut och du låter den agera ungefär på samma sätt som en funktion funkar i de flesta andra språk. Du kan skapa dig en egen mixin som gör något specifikt och sedan så varje gång du behöver den här funktionaliteten så anropar du helt enkelt din mixin. Det gör att du kan återanvända kod på ett sätt som man normalt sett inte har trott varit möjligt ens i CSS att göra. Eh, imports, moduler, lite beroende på vilket CSS-ramverk som vi använder oss av så finns det här eh, olika mycket utbyggt. Eh, SAS exempelvis har ett väldigt stort bibliotek av moduler där du inkluderar de sakerna som du behöver just nu import funkar i båda två. Import är väldigt vanligt förekommande. Normalt så har man kanske viss funktionalitet som till exempel rör typografin och då lägger du alla typografisaker i en fil och sen så importerar du typografi filen som du har. Så. De här allihop CSS eller förlåt, CSS pre-processorerna som vi har, de har även stöd för funktioner. Eh, vad funktionerna gör är lite svårt att säga, det beror sig på vilket ramverk vi pratar om. Men alla ramverk som vi har här har inbyggt stöd för att kunna göra jättemycket saker med beräkningar med färger och mycket mycket annat. Istället för att du behöver sitta och räkna det här så kan vi helt enkelt on the fly beräkna ut till exempel att göra en bild lite mörkare eller att göra en länk lite ljusare. Alla sådana saker finns som externa funktioner i preprocessorerna. Mycket smidigt att använda sig av. Eh, allt är dock kanske inte fantastiskt med eh, C pre processorer Det finns vissa saker som kanske kan vara lite bökigare. Eh, att du ska använda dig av en C -pre, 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 pre processor Bökigt där, eh, Innebär ju naturligtvis att du behöver kompilera din fil. Du har din fil innehållande SAS eller LESS exempelvis. och... Eh, för att översätta den här koden som du har skrivit till vanlig CSS så behöver du naturligtvis ha en tolk för det här, en kompilator för det här. Vi kommer att gå igenom hur smidigt vi fixar till det här med kompilatorer för Less och SAS framförallt. Så det blir inga konstigheter egentligen. Men om du är på en texteditor där inte översättarna finns, så ja då kan du behöva en webbresurs för att översätta de här sakerna lite lite bökare. Det finns en möjlighet i alla fall att man överanvänder funktioner och mixins och sådana här saker. Som så mycket annat så mixins och funktioner är väldigt bra tillskott till C-pre-processorerna. Eh, naturligtvis som så mycket annat så ska man inte överanvända det här för då, blir det, då ökar komplexiteten en hel del och det blir väldigt svårt att se vad som är vad. Så där, eh, det där var en liten liten intro till vad eh, preprocessorer i CSS är för någonting. Eh, oavsett vilken preprocessor man använder sig av så har de det gemensamt att det gör skapandet av CSS-filerna mycket, mycket trevligare. När du har använt lite variabler, lite nästling och någon mix-in för att göra saker och ting så kommer du med största säkerhet att se ljuset i tunneln vad det gäller att använda sig av just preprocessorer i C. Det finns några olika varianter och de tänkte jag vi skulle kunna ta och kika på nu. Ha det så gott så länge. Hej på Svejs!